Hur har du laddat upp för den här debatten? Jag har åkt från Umeå till Göteborg. Det har varit min uppladdning. Jag hade ett valmöte där i morse. Och sen har jag varit en liten sväng ute på Frölunda torg och kollat på bilvaken som står där som brann igår kväll. Någon särskild fråga du slipat lite extra på vägen från Umeå? Ja, men gårdagens händelser blev ju naturligtvis aktuella igen. Det här med bränder och vad det nu beror på med segregation och polarisering i samhället. Så att det kommer nog ta stor plats idag, tror jag. Vilka av de andra partiledarna är duktigast i såna här debatter, tycker du? Ja, det beror lite på vad man menar. Om man frågar kvällstidningarna så är det säkert den som har snyggast slips eller som drar det roligaste skämtet ofta. Men jag tror om man frågar väljarna så är det nog den som är bäst på att lägga fram sin politik på ett seriöst sätt. Och det varierar lite, tycker jag.